Jag heter Nelly Ramsell. Jag är från en pytteliten stad i Sverige. Och just nu är jag på utbytesår i USA. Iowa. Majs. På den här kanalen så kommer jag filma mycket sportvideos när jag är på fotboll och volleybollmatcher. Volleybollmatcher är inte roligt. På den här kanalen så kommer ni även kunna lära känna min värdfamilj mer. Good morning from North Liberty. I have been up now since about 4:30 or 4:45. Och lära känna mig, för att jag kommer göra väldigt mycket Q&As och videos med min värdfamilj. Så ni kommer känna dem. Ja, det kommer. Så om just du ska på ett utbytesår och vill veta mer, så följ mig, för jag kommer berätta allt du vill veta. Och om du har några frågor så är det bara att ställa det, så kommer jag svara på dem. Jag uppdaterar ungefär 2 gånger i veckan, och jag kommer försöka göra det hela tiden. Och när jag kommer till Sverige så kommer jag givetvis fortsätta med YouTube. Om du tycker det här verkar spännande och kul, följ mig på YouTube för att följa min resa här i United States of America. Så det är bara att följa, ställ frågor, allting ni vill. Så ses vi på min YouTube-kanal. Hejdå!